God morgon! God morgon. God morgon. Välkommen tillbaka till vlogg, vad är det, 6, 7, jag vet inte, 6. Är det redan vlogg 6? Det är helt sjukt. Nu ska vi gå ner och käka frulle. Vi har sovit typ 9 timmar, så jävla härligt. Ja, nu blir det omelett och allt det där, fuck vad gott. Kolla på det här. Omelett med cheese and ham, alltså sallad, och det här är så jävla gott. Man underskattar fan det här, att det är bara en liten toastbit med så här sylt. Ja, det är jävla nice. Det är fett gott. Och sen juice och kaffe. Gott! Det är så otroligt tråkigt att det är så här. Nu ska vi gå ner till stranden, men vi ska ju gå ner till stranden nu. Ja. Det är 2 sista dagarna i alla fall, så att vi kommer förmodligen nu bara chilla och bada och sola och chilla och bada och sola och chilla och bada och sola och äta god mat. Så att, ja, det är typ det. Och nu ska vi ner till stranden igen och sola och bada och så. Emil spyr in sig. Vi sitter på stranden och solar. Och lyssna på Freaky. Ja, så vi där va? Kaka. Äter vi kakor? Jag hatar inte kakor. Nej, verkligen. Kakor och Doritos. Det är det man äter när man är utomlands. Och donuts. Nej, donuts har vi inte ätit en enda. Kakor, Doritos och glass. Det är så jävla typiskt där utomlands. Min kakor. Ja, det är liksom bara liksom för år som det är typ så att andra har milk och choklad. Jo. Så om man vill äta choklad utomlands, då måste man ju köpa milka. Det är som Marabou. Är det? Ja. Kom igen. Men... vad gör man inte? Fan dålig. Men vi får inte vara så dåliga, kom igen nu. Vi måste ha 5 stycken. Ja. Nu struntar vi där, då går vi och äter mat. Nu ska vi köpa gyros igen för oss igen. Aj! Nej! Det är ont när jag gör sådär. Nu har vi köpt gyros, eller jag köpte typ såhär vegetarisk hamburgare. Jag får se vad det är för skit dock. 35 kronor, jag säger vad det är. Kolla här, ska vi sitta här och käka. Vad kan det här vara? Det var det gott det här såg ut då. Kolla på det här. Det är ingen hamburgare, men det ser jävligt gott ut. Så du med pork. Mm, vad gott. Ja. Nu ska vi, eller jag mår illa. Jag får så illamående attacker. Nej, jag är inte gravid, tänker alla. Jag tänkte så här, oh vad nice, vi ska köpa så här. Vi går till stan och köper så stor jävla banana split som Emil köpte för en dag sedan. Och sen så kom han på att, eller så kom Emil på den briljanta idén att vi köper egen kulglass. Och så köper vi sprutgrädde och köper så chokladsås och allt det där. Ja, och sen så kanske vi köper banan typ, och vi gör en hemma grej. Så det är vi nu. Emil. Vad? Jag känner att det här kommer stilla mitt illamående. Nah. Okej, vi har köpt. Och jävlar vilken stor glass vi köpte. Jag måste bara visa. Fast det kostade typ 65 spänn. Och det är så jävla värt. Visar den bara ditt huvud. Och sen köpte vi
grädde och chokladsås. Fy, alltså det kom så jävla gott. Och allt gick på 140 spänn. Och så delar man det på två, säger vi. Det blir typ 70 spänn var. Och det är inte typ det en sån här grej kostar om man ska beställa ute liksom. En efterrätt liksom. Och nu har ju vi liksom alltså skitmycket glass. Så att vi sparade in på det. Vilken jävla glass. Ja, sån här kan vi inte göra. Du kan göra det. Jag blir inte så äcklig, men... Det var skit ju! Ja, vi köper persilja glass. Nej, det där smakar typ diskmedel. Det kommer bli gott. Vad står det på lotten? Men om du bara tänker att det är vanilj, då kommer glassen det... Glassen smakar skit allihopa. Men det står ju här någonting, att det är någon smak. Nej, det här, vad är det för något? Jag tror det är vanilj. Är inte blomsmak? Det här funkar bra, Lovisa. Är det havssmak, typ? Men ifall du tänker att det här är bara någon slags grekisk vanilj, då är det inte typ god. Tänk dig bara att det är grekisk vanilj. Vad är det här för smak? Så, någon grek kanske kan det där, så du får fråga. Kolla på det här då. Looking good. Ser jävla gott ut. Det är det som är viktigt. Så lite grädde och chokladsås på det så blir det bra. Ja. Så glassen smakar blomma, typ. Fan vad god den var. Alltså den är godare än alla i Sverige. Tada! Kolla på det här alltså. Jag var inte gott. Var det inte så gott? Förlorade Louise som vanligt. Jag vinner typ varenda gång. Hon har vunnit en gång utav sju. Hur känns det? Jag vinner varenda gång. En gång av sju. Du kan ha med på video om du vill. Ja, nu ska vi se här. Hur känner du, Louise? Fan, vad är det en TV? Jag behöver ju. Jag ska få ner bara för att vara arg. Det känns bra. Ska vi köra dam? Dam? Ja. Säkert på att våga det. Mm. Alltså om jag ska vara helt ärlig. Den där glassen var ingen höjdare. Tyckte du det? Det var inte värt 70 spänn var. Tyckte du att det var värt 70 spänn var? Men Emil tycker att allt som är med socker är värt 100 miljoner. Nu ska vi gå och spela sån där... racket grej i badet igen. Ska bada. Och jag har bränt min rygg. Så det dånar om det. Kolla på det här. Ser man ens hur rött det är? Okej, ni ser inte att det är, men det där är liksom rött. Och sen här kan man se. Uff, aj, aj. Filma i solljuset. Okej, gör det. Det där är så värst. Filma här bara. Ser min rumpa? Ser min rygg? Nej, låtsas kvar då. Det är såhär, det försvinner på typ en sekund. Det betyder väl att det är jättebränt. Jag vet inte. Men det gör ont. Det kan man rätt säga. Jag tänkte med er nu på strandhänget. För att det är jobbigt. Ni vet ju hur det ser ut. Piff, puff. Hejdå. Nu har vi bara klart. Duschat, smört in oss. Och nu ska vi kolla på. Har vi inte smört in oss? Nej, jag vet. Nu ska vi kolla på Noah. Vi ska kolla på hostel. Nej, vi ska på en film som heter Noah. Som handlar om Noaks ark. Och vi ska dricka Pepsi. Vad händer med Saa? Och dricka, eller äta Milka with strawberry. Ska vi säga hejdå för dag? För dagen. Vi gör det. Puss och kram. Stay full holidays. Nej. Okej, jag ser då. Vänta. Tack för att ni kollade idag. Imorgon är sista dagen, så att don't forget to like. Puss och kram, vi ses igen imorgon. Hejdå. Why always me? Ooh, oh, like I'm Balotelli.
why always me? Ooh, oh.